Det syftar till det egentligen att, kan man säga, skapa väg för mera grönt flyg generellt sett. Och då handlar det allt ifrån personaltransporter, alltså rena passagerarflyg, till det vi kallar för UAV-flygningar. Det står för Unmanned Aerial Vehicle. Ja, vi bor i ett område, både vi och tvärs över gränsen mot Trondheim, Røros och runt omkring, som är ganska glest befolkat, vilket är en stor utmaning då, inte minst för de som är ansvariga för vården. Och det här innebär att man måste skicka massa utrustning, man kanske hastigt vill utföra någon form av blodprovstagning som man vill skicka fort. Kanske matskickning för Östersunds kommun runt omkring. Och istället för att behöva köra bilar och uppta personaltid så skulle man kunna skicka då, i det här fallet, obemannad flygning med de här typerna av produkter. Tekniken i sig kommer inte att stanna. Framtiden kommer att erbjuda, och erbjuder redan, tjänster i andra länder där man inte minst erbjuder drönare som aktörer i det här. Det kan vara som i Norge, där har man till och med ett bolag som kan skicka hamburgare till öarna utanför Trondheim med drönare. Och ett tyskt företag kommer nu med säkerhetsdrönare där du kan egentligen i en app bara trycka på en knapp så kommer en drönare och filmar dig och sätter ljus på dig om du känner dig osäker en kväll någonstans på stan. Så att det är väl de civila, ska vi då säga, användningarna. Jag kan också fylla på dem med grönt flyg, och det är också bara bakom knuten, och då pratar jag passagerarflyg, personaltransport. Och då är det ju allt ifrån det man faktiskt redan har börjat med i Kina. Där kan du faktiskt åka flygtaxi idag. Alltså det är en drönare, en fyrrotordrönare som hämtar personer och kör från ett ställe till ett annat. Det är inte så omfattande, men det finns redan. Teknologin är väl, i Sverige så är det väldigt mycket både regelverk och acceptans. Vi vill ju se till, och det är en stor del i det här projektet, att gifta ihop bemannat flyg idag med obemannat flyg och se till att det kan fungera. Om man tittar på sidan av drivkällor och sånt, så är det en stor utmaning. Flyget måste vara väldigt säkert, och idag så finns det någonting som heter flygledare, flygledning. Och det vi försöker oss på nu är att skapa ett eget system faktiskt utgående från OP flygfält med ett eget flygledarsystem och flygkontrollsystem för att kunna påvisa just att blandtrafik kan förekomma på ett säkert sätt. Och då övergår vi från att kalla det från drönare, vilket kan vara otyg- och rackartygsflygare, till UAV, där det är både utsänd identitet, man vet vem den som kör den här drönaren är, och man vet vilket syfte den är ute i. Så dit är vi på väg, och det är den stora utmaningen, att få säkerhet i de här systemen.